träffa dig. Du kunde inte ha väntat i 2,5 sekunder, för då hade jag fått med dig där på kameran. Men jag ville inte skicka, för jag ville inte träffa dig. Det var därför jag tog så lite. Vi rullar på. Men det skulle behöva få mer att man inte knallar. Ja. Sätta upp någon nät här typ. Jag tror inte det var någon skråma. Den ska jag använda. Det ska synas att det är använt dock. Ja. Satt man och rökte en spliff där borta. Såg fan så ut. Den värsta jävla cigaren i handen. Feting var han, satt och njöt i solen. Vilken kille. Vart är det? Ser ut som en liten mus. Wrong kind of mus bara. Danger, man. Du ska inte med ner på svarten då? Nej. Det blir för mycket bromsar för mig bara. Ja, jag bromsar rätt mycket jag med. Men. Det är så jävla mycket löv och barr i spår, så känns det inte säkert att ladda på direkt. Sen vill jag gärna kunna snickra klart huset. Ja, ja. Och så med bilen där. Jag råkar just parka fast dojan. Oj. Ja, då rullar vi då. Ja, ses vi i bilen, Henke. Ja.